Det var två får som möttes på det. Det är ju väldigt roligt. Sa det ena då. Och då tänkte det andra. Fan också. Det skulle jag ju säga. Ja, det var inte det. Det kan bli långt annars. Ja. Då, vi hade en liten sång i Skurna lös som har följt med genom året. Och där kamraterna här ska sjunga den nu.